På ranchen skiljer det bara några få meter. Men i karriärerna genom åren och i läget just nu är det mil och miljoner mellan dem. Matt Kuchar är på ett kort Europabesök. Betald på förhand bara för att starta och krydda startfältet i säsongens näst sista ordinarie DP-tävling. Mikael Lindberg däremot är här för att försöka rädda jobbet. Att klara kortet. Ja, hösten är kontrasternas tid. Också i tourlivet. Här i Soto Grande finns också spelaren som till slut blev vinnaren. Mot alla odds. Möt Simon Forsström. Det gäller ju att ha tålamod. Det är lite mer pannben att inte liksom störa sig på skitsaker som är lätt. Alltså en dålig studs eller vad som helst. Putten, koppsnurr, alltså sånt. Han är 34 och har efter 14 år som budgetproffs på lägre nivåer stått för en idrottsprestation utöver det vanliga, men ändå i skymundan. Eller vad sägs om en resa från nordiska touren via kvalskolan till vinst i Europa och majordebut i US Open på ett år. Om Ludvig Åberg är sensationens ansikte, ja då är Simon Forsström trägen personifierad. 2014 kände jag att nu måste jag ändra något, annars kan jag lika gärna lägga ner. Och då började jag med Joakim Grönhagen. Som jag har sett honom under en ganska lång resa så ser jag honom som ett hård jobbande, väldigt rutin, han gör väldigt sina rutiner väldigt bra och gjort det under ganska lång tid. Och sen så har ju kanske saker blivit extra bra den sista tiden. 2021 gick det jättedåligt och då var det som att nu är det egentligen, gör en sista satsning, annars är det ingen mening om du inte tar det någon vart. Jag tror att tränat som han har gjort, så jag tror att det är få som har övat och tränat så mycket som han har gjort genom åren. Så jag har aldrig varit nära att sluta, men det har mer varit så här, nu är det ju sista chansen. Jag ger det 1-2 år till och så har det gått direkt första året. Så det har inte varit så nära att sluta, men mest bara att man har känt så här, nu är det sista försöket. De flesta andra hade förmodligen gett upp en karriär som Forsströms. Temperamentet har varit hans driv, men vid ett tillfälle, 2019, när han precis var på väg att ta nästa steg, var det just det, temperamentet, som satte ett tvärt och smärtsamt stopp. Det var inte så smart. Jag hade precis kommit tvåa i Finland på Challenge-touren. Vi hade spelat ganska dåligt under året. Så åkte vi till Norge. Skulle jag slå en träfemma. Och bollen var säkert 3-4 decimeter under fötterna och så toppa in den i bunkervallen 20 meter fram. Och då brann och då flög klubban och tummen. Jag vet inte, jag trodde bara det var ledbanden, men tydligen lossnade någon disk så de att det fanns. Så då fick jag gipsa i 3 veckor. Det var inte bra. Nej, det var ingen timing. Ingen timing, man precis hade börjat spela bra och det var liksom sluttampen på Challenge. Det var sista tredelen och lite större tävlingar, så jag missade ju Kazakstan som alltid har varit jättestor och sånt. Och sen när jag väl kom tillbaka så kanske man började lite för tidigt. Det var ingen riktig kraft i vänstertummen. Men man kunde inte låta bli, det var så få tävlingar kvar. Har du lärt dig något från det eller? Ja, kasta klubba med en hand, inte två. Nej, men kanske inte. Ja. Nej, men om det nu händer så tänk efter lite. Man bör inte vara så arg kanske. Behöver du temperamentet? Ja, men ibland tror jag att, för många gånger efter jag har gjort något, nu säger jag inte att folk ska göra det, men till slut när man har slagit massa dålig och så kan det vara bra för systemet. För många gånger så sätter jag putten fast jag typ har duffat chippen eller något sånt. Så att faktiskt så, många gånger har det ändå hjälpt. Vad bra, för det här är ju någonting som jag kan relatera till verkligen. Och ni också kanske, att det kan vara skönt att få ur sig. Ja, men det är jag mest... Jag vet inte om det går bättre sen. Men... Nej, men just för tillfället. Att man blir av med det så att man inte gnager på det i flera hål. Det är bättre kan jag tycka. Bli av med det och sen går vi vidare. Så ibland låta topplocket gå. Ja, är det även ett tips till oss som bara spelar bra ibland? Ja, men det tycker jag ändå man borde få. För att ändå bara gå runt och vara arg. Det är mer att du släpper ut allting och sen kan du börja spela hålet efter. Okej, men inte så pass att man behöver gipsa och sjukskriva sig. Joakim Grönhagen tränar och lotsar både Simon Forsström och Mikael Lindberg. Han gör det utifrån sin egen erfarenhet av 30 år som pro. Och han gör det med mycket värme, närhet och videoklipp. Varför filmar du? Därför att dels för att visa för dem där hemma, de följer. Och sen för att kunna studera efteråt.
kunna visa också. Så du visar upp klippen? Ja, om det är något speciellt. Ja. Det gillar vi. Var det något att ha? Det där tycker jag var bra. Den här fredagen blir som så många andra för Lindberg en kamp mot marginalerna och kvalgränsen. Han måste in till helgen för att ha chansen. Han behöver poängen och pengarna. Annars blir det till att börja om igen. Med två hål kvar är han på rätt sida katten. Men det är mycket vatten på Soto Grandes 17. Det är så sjukt. Det blir en dubbelbogge som kan kosta honom jobbet. Toren på hösten är minst lika mycket små marginaler som stora pengar. Ja, just nu mår mycket inte så bra, tror jag. Jag kämpar ju här dubbelt på 17, där inget kul. Hur mycket är man i stunden respektive liksom med karriären i potten? Det kan ju bara mycket svara på, men det här är ju, det är tuffa puckar. Nu är det bara det sista som gäller. 18. Ett tufft par 4. Mikael Lindberg behöver en birdie. Och han sätter den från drygt 10 meter. Kampen för kortet kan gå vidare. Det blir till slut en 59:e plats. Lite drygt 100 000 kronor för Mikael Lindberg. Men summan totalt efter sista tävlingen räcker inte. Det blir till att kvala igen, göra om allt igen och igen. Fast lite bättre. Som Simon Forsström, just intill i klubbhuset, har gjort under det senaste året. Men för honom är det också nu, efter ett par brända kvalgränser och missad torfinal, att göra det och hitta det igen. En sak är säker i alla fall. Han lär inte ge upp. Med tryggheten, ja. Känner du en annan glädje? Ja, det gör jag säkert. Det är roligare. Man känner ju att man hör hemma här. Man tvivlar inte på om man platsar på toren eller något sånt. Utan det känner ju att man är en av alla andra. Och det är liksom en ny vecka. Man är där man är hemma. Så att det är väl lite mer glädje än mer att ångest att platsa är här. Eller hur är det? När han gör det som han ska göra. När han liksom svingar som han ska göra och gör som han ska göra. Då slår han i bollen väldigt oskruvat. Väldigt bra. Och då finns ju potentialen ju jättehög. Driven är han oftast väldigt bra på, men när hjärnslagen också sen slår in, då är det extremt bra. Så då gäller det bara rakare än de flesta? Det skulle jag säga. Det skulle jag säga. Det är en bra start. Ja, det är riktigt bra. Jag vill inte vara rak. Vad vill du allra helst? Allra helst? I framtiden. Det hade varit att ta sig till PGA-touren och spela där. Det hade varit drömmen. När är du där? Jag vet inte, förhoppningsvis inom 3 år får jag väl säga. Så har man lite tid på sig i alla fall.